Cirka 100 meter kvar till start. Där släpper startbilen vägfältet. Galopp hade vi för 7 Elmago Pellini. Rejäl körning om täten utifrån nummer 5. Magic Tonight med där invändigt 3. Nothing but loss. Men det är 5 Magic Tonight som tar hand om täten. Vi har där bakom i andra spår nummer 4 Lindis Jersey Boy invändigt. Där har vi 3 Nothing But Class, 1 NATO Dream. Där som 2 i andra spår, 6 Noble Knight, 3 ytter för 2 Pericle B. Med 5 Magic Tonight i ledningen så har vi travat 500 meter på 1.07,8. Fjärde ytter en bit ner för 10 Dreams Take Time. Med där på inne 9 Mr. Chicago avslutar tillställningen. Det gör 8 Rocket Set. Vi har dem här med 900 meter till mål. Hertingen av Värmland. Prins Carl Philips jubileumspokal. Johan Untersteiner bakom 5 Magic Tonight. Rör undan i täten. Lite lucka har han till 3 Nothing But Class. Där finns i andra spår 4 Lindis Jersey Boy. En bit ner i andra 6 Noble Knight. 2 Pericle B. Vi kommer upp till 1000 meter. Vi har kilometertiden 1.09,8. Halvarvet återstår. Vi går in i slutsvängen. Det är fortsatt bra fart på tillställningen. Där 5 Magic Tonight drar undan. Galopp för 4 Lindis Jersey Boy. Vi har där som andra 3 Nothing But Class. Lucka har vi till 1 NATO Dream. Det är 2 ekipage som är en bra bit före de övriga. Vi har de här i utgången av slutsvängen. Strax har vi ledande 5 Magic Tonight. Vid upploppets början. Pappa finns där bakom. Peter Untersteiner bakom 3 Nothing But Class som utmanar. Men det är 5 Magic Tonight som håller avståndet. 5 Magic Tonight! Diskvalificerad nummer 4.